Kör B. Jag springer in direkt till smoke intense eller någonting. We must move! Ja, du sitter och bara maler liksom och försöker hitta grejer. Det är det. Jag väntar ett tunnel. Vi kommer. Smoke! I am blessing the bomb. Låt mig gissa, låt mig gissa, låt mig gissa. Vem är vem? Låt mig gissa, vilken färg. Jag är gul. Säg vart han är. Ja, han är borta vid T. T, ja. Kan ni hålla honom tror ni? Han lägger ju inte. Ja. Är han inne? Han backar tillbaka nu igen. Terrorists. Nej. We are going to do this.